När Stalin skulle ut och resa och titta på sitt land, då behövde inte han köpa någon tågbiljett. Så han hade en egen vagn, helt egen grön vagn när han åkte och hade det säkert ganska gott. Han behövde inte kämpa sig fram bland pöbel och konduktörer och sånt där. Det var bara att kliva på. Antagligen så klev han på just på den här trappan här. Han gick upp precis som jag kommer göra nu. Tog första steget först. Klev upp. Och jag tryckte ner handtaget. Och här var det öppet. Ja. Så här såg det ut. I vagnen. Men, jag tror inte, här får man inte, jag bryter här får man inte vara.